Otroligt! Prenumerera och tryck på ringklockan. Och idag så har jag bland annat rivit en vägg. Men jag har också varit i Tumba idag. Och vad gör man där? Jag tror aldrig jag har varit där tidigare. Men vi kollade ju på soffa, va? Och det gjorde vi på Mio. Och vi hittade en soffa på Mio vi gillade. Men leveranstid 5-6 veckor. Det blir inget. Så sista alternativet var ju givetvis att gå in på Blocket. För man är ju miljövänlig. Ja, gud ja. Och jag hittade konstigt nog exakt den soffan vi ville ha. Och jag skrev till säljaren att det blir. Den är vår. Min fasters man klirrade en hyrbil, en flyttbil, och vi körde till Tumba, hämtade soffan. Och här är den. Otroligt. Så här ska den givetvis inte se ut. Men ja. Så Amanda, om du kommer, nu ska vi montera den. Så det blir ju jättekul. Ja gud ja. Nu ska vi montera soffan. Kul ju. Ja gud ja. Ja gud ja. Hur känns det då? Det känns bra. Om vi ger lite mat så hade det känts bättre. Nu ser det ju väldigt tomt ut, det är första möbeln vi har. Men vi ska ju skaffa en fin vit pläd, bord, tv och matta och allt. Gud ja. Den har jag längtat efter. Skönt att ha någon någonstans att sitta. Ne? Nej, som vi tog nyss in den här så vet vi vad som händer näst. Vadå, ska köpa plädar och kuddar och så? Ja, precis. Ja, det jag menar. Jag och Olle har hittat, eller vi har fått den här informationen nu om hur en bröstoperation går till och allt sånt där som kom från där jag ska opereras. Och det är allting där, vad jag ska få utskrivet och sånt. Så vi ska, ni och mig, jag och du och jag, vi ska till apoteket imorgon, Sörny. Vi ska hämta, eller jag ska handla lite, ja men piller och sånt där som man behöver, som man har så fruktansvärt ont och man ska minska det. Och lite andra grejer som jag kommer visa som ni kanske inte vet om som man behöver göra innan en operation. Till exempel ska jag köpa något som heter Descultan och sånt där. Man smörjer in sig det på kroppen eller något sånt, det är en två ni kommer se. Så att man inte har bakterier på kroppen. Okej, Olle, dags att läsa högläsning, älskling. Jag har nu fått lite information om det som kommer hända efter operationen. Olle ska nu läsa vad vi kan vänta oss i vloggvärlden. Han kommer säga det som kommer hända första dagen, jag tror. Du kommer hem samma dag som du opererats. Vad bra, för jag och Johan, vi kommer att vara moraliskt stöd till dig och skjuts till mig. Ja. Fin kille Johan. Kille. Om operationen utförs under narkos kommer du vara trött och matt under det första dygnet och du kan bli illamående och yr. Därför måste det finnas en vuxen med dig de första 24 timmarna efter operationen. Det fixar du, Olle. Med tanke på att jag är typ som din far och du är en liten bebis enligt mig, så klassas jag som vuxen. Du ska använda ett stödjande kompressionsband över bröstet samt sport-BH dygnet runt i 2 veckor. Men det är ju bara skönt. Under den första tiden efter bröstförstoringsoperationen ska du se till att du får massor av vila och tillåta din kropp att använda all energi för återhämtning. Det är dock viktigt att du på dagen efter och kvällen rör på dig lite, cirka en gång i timmen, för att få igång tarmar och muskler eftersom du är i en återupphämtningsfas. Konstigt ord. Under den första tiden efter bröstförstoringsoperationen ska du se till att få massor av vila och tillåta din kropp att använda all energi för återhämtning. Och det hoppas jag verkligen att du gör nu, för det gjorde du inte senaste gången. Och gick på Ica timmen efter. Nej, och du är så envis. Så bara, jag hänger med dig och handlar nu och sånt där. Vet du vad som jag fixar sen? Allt. Jag fixar allt. Vet du vad som händer? Ligg i sängen och ta lugnt eller i soffan och var här och nys. Vet du vad som händer sen? På att svimma in på Ica bo. Ja, så dumt. Direkt jag minns jag kom ut därifrån. Du satte dig ner och bara, det känns som jag ska spy. Jo. Du ska vila nu och inte vara envis. Annars så kommer jag ta den här kameran och filma dig när du är ute och ränner. Ja. För då ska ha bevis, alltså legit bevis på vad du sysslar med nu efter operationen. Jag kan inte bajsa och sånt på en vecka. Så att hela magen stoppas upp och man blir förstoppad och får en jätteballongmage.
Och det funkar inte. Man kan inte göra någonting åt det heller. Jättejobbigt. Det saknar inte. Det kan man inte göra åt. Jag säger att magen kommer att bli som att någon liksom... Men man kan inte göra någonting. Alltså det kommer, den kommer svulla upp och bli så här stor. Och sen har man jätteont i den. Hur går ett uttag av implantatin? Man går in via bröstvecket och skär ut tidigare ärr om det är lokaliserat i vecket. Kapseln som omsluter implantatet öppnas och implantatet tas ut. Om kapseln ska tas bort dissekerar man runt implantat och tar ut hela kapseln som ett stycke. I detta... Va? Det är det jag ska göra, tror jag. I detta fall kommer sårytan bli betydligt större än om man bara tar ut implantatet. Det finns då en rätt stor risk för att det ansamlats sårvätska och blod i bröstfickan när implantatet legat. Varför man får kompressionsförband, förband om bröstet och dränslangar. Det finns då en rätt stor risk för att det ansamlats sårvätska och blod i bröstfickan där implantatet legat. Varför man får kompressionsförband, förband. Kompressionsförband! Ja, och dränslangar. Som leder ur vätska ur sårhålan. Dessa kan man vanligen dra bort dagen efter operationen, men kommer det mycket vätska kan man behöva ha dem ytterligare några dagar. Jag hoppas över hela mitt liv att det bara kommer lite i så fall. Jag vill inte gå runt med dem. Finns det någon risk i samband med operationen? När en kvalificerad plastkirurg utför operation är komplikationerna få. Det finns dock alltid risker i samband med en operation. Om du väljer att ta ut dina implantat bör du vara medveten om följande komplikationer i samband med operationen. Häng på brösten. När man tar ut implantatet kommer med stor sannolikhet hudhöljet kring bröstet vara för stort för den nya volymen. Detta gör då att brösten kommer att se ut att de är hängiga. Nej, detta gör att brösten kommer att se ut att hänga. Ibland ser det inte så illa ut. Men ofta väljer man att antingen direkt eller senare göra ett bröstlyft för att återskapa en attraktiv form på brösten. Oh, det är otroligt kul. Och sen ska jag handla massa grejer på apoteket imorgon. Det får ni hänga med på. Jag ska handla en bakteriedödande 2 som heter desukutan tvätt, någonting sånt. En rullekirurghäfta. Förlåt, varför det? Operationsärr ska vara typad under 2-3 månader. Kul ju! Ba. Nu ska jag hämta ut läkemedel. Kvällen före och operationsdagens morgon. Använd den bakteriedödande tvålen. Desukutan och sånt där. Desukutan. Och tvätta enligt nedanstående anvisningar. 2 omgångar på kvällen och sedan 2 omgångar på morgonen. Desukutan kan ge torr hud, men använd inte body lotion på kroppsdelarna som ska opereras. Ja, jo. Inför operationen ska du vara fastande efter 2 på natten före operationsdagen. Det är absolut förbjudet att röka eller snusa. Oavsett när du har din operationstid så ska du vara fastande 6 timmar före operation. Du får dricka klara drycker som till exempel vatten, kaffe, te, äpplejuice och saft. Äppeljuice, vadå äpple? Äppeljuice då. Och saft fram till 2 timmar före operation. Du ska undvika mjölkprodukter och apelsinjuice. Jag kan inte nämna det lite bra. Och Amanda är ju väldigt smart här, hon sa till mig att vi måste fixa fram en goslåda. Så nu när vi har flyttat sånt så har Amanda väldigt många flyttkartonger. Och på en av de flyttkartongerna så står det myskläder. Ja. Så de är framme här. Så att det är liksom bara pösiga kläder, gosiga kläder. Så att inget sitter hårt liksom. Mm. Det är gosigt. Och sådana som man knäpper här. För jag kan inte göra så på typ jättelänge. Så att det här kan man liksom bara knäppa så. Och det är inte för att ha. Det är inte smink, inte parfym, nagellack, smycken, piercing, bla bla bla. Inga kontaktlinser och så vidare. Men ja. Så kan det gå till. Sen är det lite så här annan information. Så att jag är inte alls ångest. Jag mår jättebra just nu. Fin tjej. Ja gud, ja. Du är jättefin. Jag kan inte fatta att jag gör det. Jag kan typ inte tro att det är sant någonstans. Jag orkar inte. Inte jag heller. Fatta hur stark du är, för jag pallar inte detta heller. Jag var ju med där i början på vårt förhållande. Det var liksom det första
Nej, men det är klart det var jobbigt att se dig lida och hålla på. Det är jobbigt. Klart jag inte vill göra det igen. Den här gången kommer jag klippa med när jag mår jättedåligt. Så ni får se att en bröstoperation är inte så enkel som man tror. Det går inte på, det går på 30 minuter när man sätter in dem. Så här, det gör ont. Men... Ja, men de marknadsför bröstoperationer idag som att det går på 30 minuter, du kan gå ut sen och sen är det bara fine, yeah. Du mår bra och det är inga problem. Men jag måste också säga att jag tror att många av dina tittare här nu, alltså de kan ju inte relatera. Jag antar att majoriteten som kollar på den här videon inte kan relatera till det, men de som kan relatera fattar ju att man får väldigt ont. Väldigt, väldigt ont och man inte vill gå igenom detta igen. Sista träningspasset eller sista löprundan. På typ 4 månader. Nej, jag läste igår att det var 3 månader. Förra gången när jag gjorde en bröstförstoring så la in implantat. Så trodde jag att det var 4 månaders väntetid. Eller alla kliniker är olika och ställer på hur man går till och så vidare. Innan jag fick gå och springa och hoppa igen. Men nu är det bara 3 månader. Så att den 14 februari på Alla Hjärtans dag, då jag har namnsdag, grattis, roligt, fin tjej, då får jag gå ut och springa igen. Men tills dess så blir det inget. Det är hemskt. Alltså så här, det är för mycket. Det är inte bara jobbigt att jag ska operera mig och genomgå min fobi. Men jag får också skylla mig själv för jag gjorde det. Jag gick in i smeten första början. Men också så är det fett jobbigt. För att jag älskar att träna. Alltså jag klarar inte mitt liv utan träning. Om inte jag rör på mig, om inte jag är utomhus, om inte jag får springa av med en massa känslor, om inte jag får tänka och min terapi för mig själv när jag springer och göra mitt, så blir jag galen här inne. Alltså jag blir galen. Jag håller på att bli galen nu. För jag kan inte fatta att jag inte får träna på typ 3 månader. Man vill alltid göra det man inte kan göra. Man vill alltid ha det man inte kan få. Bla bla bla. Så att liksom, nu när jag tar ju för givet att jag kan träna om jag inte tränar. Då tränar jag inte. Men nu, när jag inte får träna, då kommer jag inte kunna träna. Och det suger faktiskt. Och imorgon är det dags för operationen. Jag ska ta ut dem. Fattar ni? Jag ska ta ut dem. Det är liksom 1 år sedan jag stoppade in dem. Jag kastade mina gamla BH och jag tänkte så här, men de här kommer jag aldrig behöva igen. Och eftersom jag gjorde så stora, det är liksom 1,3 kilo typ liksom. Bara implantatet sen vätskalt. Liksom alltså, fattar ni? Nej, det är för mycket, det här är för mycket. Alltså jag klarar inte av det. Det är så här, jag slängde alla BH, allting, för att allting var för stort för mig. Jag var tvungen att skänka bort gamla kläder som jag aldrig kommer få på mig igen, trodde jag. Eftersom jag tänkte att jag kommer aldrig förminska dem. Eller jag kommer aldrig ta ut implantatet. Men här står jag. Och imorgon, då och han, alltså så här, jag försöker få ut honom så att han ska träna. För att jag är väldigt bra att träna, det bästa som finns. Han fattar inte det. Och jag har verkligen försökt länge. Och jag har tränat de senaste dagarna nu, som jag vet att jag inte kommer få träna på länge. Men idag i alla fall är det sista dagen jag sa, Olle, du behöver inte springa med mig på 4 eller typ 3 månader så här. Kom, nu springer vi. Och nu har han hållit på här 1,5 timme och har fortfarande knappt klä på sig. Eller? Ja, visst då. Men du glömmer ju bort det viktiga, att jag var duktig och fixat med... Jag har satt upp wifi och internet här i lägenheten. Jag har packat ur en dammsugare och jag har klirat Chromecast. Och det har jag inte fått någon kred för. För du har bara tjatat om din rundtarm, men det finns andra. Träning! Det här har vi här inne att göra, ja, med hjärtat. Ja, men det finns grejer som man måste göra också. Ja. Som prioriteras. Ja. Uh-huh. Man lever längre bort. Jag lånade Oles hörlurar när jag sparade för några dagar sedan. Och det är klart att de dör för att det är för kallt. För att mina hörlurar är mycket bättre än hans. Ja, det är bara för att dina är något material runt om dem som... Håller de varma, dessa är ju bara plast. Beats. Det blir inget. Kör Bose. Hur känner du för att jag ska operera mig imorgon? Hur kommer du? Alltså jag och Johan Jevander, fin kille, han kommer hit här imorgon bitti och hämtar upp oss. Och jag och Johan, vi kommer ju hänga medans du opererar dig. Så vi kommer ju finnas där för Amanda, va? Så jag säger det att... Visst, det är kanske inte jätteroligt att bli opererad, men när du väl är opererad så blir du omhändertagen på ett bra vis, jag gillar. Nu ska vi ut och springa, kul. Vi ses efter vi har sprungit. Jag gillar! Alltså... Jag vet inte vad jag ska säga för ord. Jag har varit ute och sprungit, vi har köpt mat, vi ska göra en fet stor sallad och det ska vara i allting i den, det får ni följa med på. Det ska vara kyckling, det ska vara fetost, keso. Och så precis nu, klockan är 18.15, då kommer jag på att 18.30 så stänger apoteket här. Spring nu, du har inte tid med detta, dra nu. Annars blir det ingen operation imorgon och det vet du om. Spring nu. Men Olle, ta det lugnt.
jäkla hinder. Så jag får gå snabbt som bara den. Massa piller som jag ska äta efter. Och så får man massa schema på hur man ska äta. Så var tredje timme och sånt. Ja, du ska äta den här medicinen var tredje timme. Du ska äta, eller typ några som är lite starkare. Så de kanske är så här: du ska äta den var sjätte timme och så vidare. 10 minuter kvar, okej. Okay. Okej, okay, jag ses snart. Jag ska köpa grejerna nu. Jag hämtar ut grejerna från apoteket. Jag är typ lite rädd. Kan man säga så? Jag tjatade mycket på att jag är rädd om nålar, dränage och allting. Men det är okej att vara rädd. Jag kommer må bättre efteråt. Hoppas jag. En av mina största rädslor är faktiskt att så många andra tjejer jag vet haft det. Att de har mått dåligt med bröstimplantaten inne. Och sen när de ska operera ut dem så vet de inte om. För att många säger till oss att vi inbillar oss bara. Och det är en anledning också att vi blir rädda. Och vi vet inte riktigt vad vi ska ta oss till. För att många säger ju, ni inbillar er bara. Det finns ingenting som heter breast implant illness och så vidare. Det finns liksom till exempel en amerikansk breast implant illness grupp. Där tjejer drabbade. Den har 100 000, mer än 100 000 medlemmar har den. Och den växer hela tiden. Och jag tror att jag inbillar mig. Jag kommer till den punkten där jag faktiskt tror att jag inbillar mig. Men det är många som säger till att man inbillar sig. Men jag vet att många andra också har hört det. Och sen har de opererat ut dem och mått bättre. Men jag är rädd att jag kommer vara en av dem. För det finns faktiskt få människor. Några av dem som har haft breast implant illness som har trott det. Och sen har de opererat ut dem och mått fortfarande dåligt. Och jag är rädd faktiskt att. Tänk om det händer mig. Att jag opererar ut dem och så har jag liksom. Trott att det var implantaten men egentligen var det bara jag hela tiden. Det är jag väldigt, väldigt rädd för. Jag känner att det här är bäst för mig, det här är det jag vill. Jag vill inte ha implantaten längre, jag vill inte ha två stora kulor till bröst eller ballonger eller badbollar eller vad man kallar dem för, meloner. Jag vill inte ha sådana två klot till bröst. Jag vill ha Amanda Lundgren söta bröst typ. Nu bara va? I alla fall. Jag kan typ inte fatta att imorgon vid den här tiden så har inte jag några bröst längre. Så att här står Olle och vad lagar Olle? Kycklingsallare, gud ja. Så vi kan stärka upp. Gå av matlådorna så vi slipper fokusera på att laga mat. Och kan jobba hemifrån istället sen när det passar. Eller jag har alltid velat göra en stor sallad typ såhär. Du har allt. Oj vad fint han hackar löken. Olle, vad händer? Det finns många grejer jag inte kommer sakna med bröstet. Till exempel Olle och jag ska gå och lägga oss på. Jag kan inte ligga på mage om jag ligger på sidan. Mina implant, jag vet inte hur tydligt ni ser, men mina implantat går ju ut såhär på sidan. Ser ni? Och om jag lägger mig rak yta så blir det som att det här liksom implantatet trycks åt sidan och då känner man implantatet mot varandra som de är stora och breda och det är bara full kaos. Jag vill egentligen kunna ligga på sidan och bara känna att det är inga bollar där i vägen som står ut, som kläms ihop när man ligger och man känner implantatet. Jag orkar inte mer sånt, det blir inget. Någonting jag ser fram emot, att kunna gå utan BH. Jag sover och har sovit i en och samma BH i jag vet inte hur länge. Ja. Och det är för att jag har så ont i ryggen och jag tycker det är så obehagligt. Innan har jag, får jag säga att jag har sovit utan någonting upp till. Jag vet inte vad som man får säga på YouTube, men jag har inte sovit med någonting upp till annars. Men sen när jag har brösten så gör de, det känns så obehagligt. Så jag måste ha någonting här, för annars blir det som att de här två bollarna är två stora kloten, badbollarna ute på äventyr och det blir inget. Jag kunde gå lite utan BH och känna mig fri utan att tycka att det känns otäckt och jobbigt. Och två stora bollarna, det blir inget. De täcker typ hela min kropp. Halva din kropp är det. Någon som funderar på att göra en bröstförstoring och så här, känna att de har små bröst. Ja, inte det, det är inte värt det. Nej, men känna att de har små bröst vidare. Då kan jag säga att någonting som är exakt samma effekt, vilket några av mina kompisar sa, det är att köpa en push-up BH om ni har problem med det. Eller jag väntar, jag vill ta tillbaka det jag sa. Ni ska göra vad ni vill i livet. Jag ska inte säga åt er vad ni ska och inte göra. Och vill ni verkligen göra brösten, gör det. Men det är en varning att ja, det kan bli riktigt illa också. Jag vet inte om det ser galen ut just nu, men det kan jag bjuda på. Jag kommer att se galen ut kommande 2 veckor, så det blir. Nu är jag här, jag har duschat mitt hår. Och ni kanske undrar varför mina ögonbryn är så mörka. Och det är för att jag brukar, när sån här grejer händer som operation och så, man får inte använda smink. Jag vill helt enkelt se sminkad ut. Eller jag vill se i samband med operationer. När jag opererade bröstet förra gången så vet jag att jag såg ganska lustig ut. Jag såg verkligen trött ut hela tiden. Så att jag tänkte att varför inte göra ett par uplifting eyebrows. Och så använder jag den här eyebrow
Color. Den här har jag använt så många gånger, typ ett år. Jag hoppas den fortfarande funkar när jag tvättar av mig sminken, och jag får se. Så jag hoppas den här funkar när jag tvättar av mig den här. I alla fall, jag är jättenervös. Och jag har börjat förbereda mig, jag har duschat håret och lite sånt, för man får ju duscha på några dagar. Och så då har jag förberett mig med att skaffa en sån här. Eftersom man kanske inte ska duscha på 3-4 dagar, så är det bra att ha ett dry shampoo. Så att jag vill ändå se lite fräsch ut när jag opererar mig. Jag vet inte om ni kan relatera, men jag vill se fräsch ut när jag opererar mig. Så därför ser då mitt hår ut så här, för att på torka. Nu ska jag lägga en av mina favoritmasker. Och här är den. Den alla har tjatat om. Jag kommer göra en ansiktsrutin. En hudvårdsrutin kommer jag att göra. Men jag kan börja med att säga att den här lilla rackan, den kan jag lägga på beskrivningen. Den är magisk. Det här. Men nej, nu börjar det klia här. Efter jag tar den här så blir min hud alltså glowy. Och jag älskar den. Jag älskar den, älskar, älskar den. Ni får jättegärna kolla in den i beskrivningen. Alltså nej, det är jätteont här. Varför det? Jag får ett ögonbryn nu. Jag hoppas verkligen att den funkar. Det var länge sedan jag använde den, så då. Vi får se. Och där kommer tillbaks när jag gjort det här. Den här ansiktsmasken gör att man blir helt, alltså man får så fin hy. AHA 30% och BHA 2% peeling solution, 10 minuter exfoliation. Surprise. Jag kan inte fatta det, jag kan fortfarande inte fatta det. Mina bröst har varit i vägen för mig nu i ett år. Och jag har ju ärligt gått och stört mig på det spegeln när jag vaknar på morgonen. Jag har till och med investerat i en BH som ska trycka ihop mina tuttar. Alltså, att istället för att de står och sticker fram så här mycket, så har jag att den trycker bak tuttarna lite grann. För att jag tycker att de är så stora. Det är verkligen 2 stora badbollar. Och jag bara insåg att det passar verkligen inte mig heller. Jag vet att ni har ställt många frågor till mig nu, så jag kanske borde besvara någon av dem. Jag gillar att känna mig fräsch och fin också. Eller fin och så. Lite fräsch hud, färgade ögonbryn och sådär. Det är för att jag hatar känslan där man känner sig ofräsch och ful. Alltså man känner sig ofräsch, vilket gör, alltså här inuti känner man sig ofräsch, och vilket man ser ofräsch ut och allting, vilket gör här inne att man känner bara jobbigt, och så får man inte göra någonting åt det. Och det är därför jag är lite fixad med liksom färgade ögonbryn och fransar, för att jag inte heller får de kommande dagarna när jag är helt slö, så kommer inte jag orka sminka mig. Eller vi får se hur jag mår, okej? Första frågan, ska du ta ut kapseln? Jag har fått en massa frågor från er på Instagram, så jag tänkte ta dem nu innan jag gör operationen. Jag har dock inte berättat för Instagram eller någonstans att jag ska operera mig, men ja, ni får veta i efterhand ändå. Ska du ta ut kapseln? Ja. Då kommer en väldigt bra fråga. Vanligt uttag av implantat kostar 20-25, men ditt ska kosta 40-60 000. Varför? Ja, det är en väldigt bra fråga faktiskt. För att du tar ut kapseln. Om man tar bara ut implantatet och lämnar kvar kapseln i kroppen, så kommer det kosta mindre. Men den här kapseln är jätteviktig att ta ut. Och det kan ni även, man kan googla på det. Jag hänvisar er till Facebookgrupperna och breastimplantins.com och alla de här sidorna som berättar varför det är viktigt att ta ut kapseln. Det är otroligt viktigt, annars blir man inte frisk från breast implant illness, säger de. Det får ni läsa på om. Allt de har kommit fram till än, det är lite oklart, men ja, jag gör så gott jag kan. Ett vanligt uttag, då var jag var ju på konsultation, kom till kirurgen, han i ett snitt, han tar ut dem och så är man typ klar, typ, lite så. Jag har underbröstmuskel och så, men det är typ så han sa att det är liksom lätt. Om man känner för att nu med kapseln ska man ha ut, ja, det kallas en block, vilket betyder, ja, det kostar mer och det är en större operation. Och därför kostar det så mycket. Jag läste häromdagen att det är en tjej i bröstimplantationsgruppen på Facebook i Sverige. Hon betalade 100 000 kronor för en block när man tar ut kapseln och ett lyft. Så kan det gå. Och jag är så trött på frågorna hela tiden att varför har jag inte tagit ut dem igen? Vad korkade jag? Hon vill säkert behålla dem. Nej, det vill jag verkligen inte. En bröst. Operation är en stor grej. Det tar inte liksom bara 30 minuter och så är man klar, man mår jättebra. Utan det är en process, det kostar mycket. Jag blir så sur för att folk tror att det går så här snabbt och att man mår så här bra efteråt direkt. Alltså det är jobbigt. Kan man få symptom redan efter 8-9 månader att man har sjukdomen? Jag fick det väldigt tidigt. Det är allt jag kan säga. Alla reagerar olika, vissa reagerar inte, alla reagerar. Så kan det vara. Kul ju, nej. När jag bestämde mig för att ta ut dem, en månad sen, och man måste ju vänta på tid, så att säga. Det tar inte över natten liksom, utan man måste vänta väldigt länge. Så jag hade redan planerat för en månad sen ungefär. Det är därför jag blir så irriterad också. Folk bara, ta ut dem, inga problem. Man bara, oh my god. Jag får inte klippa mig.
Gör du ett bröstlyft i samband med att ni tar ut implantatet? Nej, det gör jag inte. Vad kommer du tycka är jobbigast med att ta ut implantatet? Det är nog själva operationen. Operationsdagen. Jag är livrädd för nålar, vilket jag har sagt nu kanske 1000 gånger. Likaså spindlar. Det är nog det enda som jag kommer tycka är jobbigt. Är du ledsen att du kommer ta ut dem? Och kommer du sätta in nya? By the way, du är så fin. Tack, du är fin. Jag är inte ledsen att jag ska ta ut dem. Jag är folk tror säkert att jag är ledsen för att jag ska ta ut mina stora boobies här. Men nej, det var inte min grej. Det passade inte mig. Det såg inte bra ut på mig. Kanske gör det på någon annan, men inte på mig. När jag gjorde operation för ett år så tänkte jag inte att oj, om ett år då kommer jag göra en bröstoperation igen, när jag tar ut dem. Nej, det var inte så jag tänkte direkt. Och kommer du sätta in nya? Det blir inget. Jag ska vara Amandis här. Det blir inget implantat. Tänk att gå runt med något okänt objekt eller två okända bollar, tänkte säga, i kroppen hela tiden. Det är inte så kul som många kanske tror. Jag trodde det var skoj, men det var inte så skoj. Hur kommer Olle reagera? Alltså, vad är det för fråga? Han kommer säkert tycka det är jobbigt att ta hand om mig. Han stöttar mig i allt, min fina pojkvän. Det gör han otroligt. Kommer jag bli förstoring igen i första frågan? Och nej, det kommer jag absolut inte göra. Jättejobbig process, dyr process, hemsk process. Ledde inte till något bra. Så att det blir ingenting någonsin igen med någon bröstförstoring. Hur mår du i dina egna tuttar? Jag har ju på senaste tiden, nu får ingen ta mig fel, jag försöker vara ärlig. Jag tycker att små bröst, jag har ju små bröst egentligen. Eftersom jag tränar så mycket och mycket fett sitter i mina bröst. Och när jag tränar så sitter ju fett i mina bröst. Och när jag tränar så försvinner det först. Men jag gillar mina små bröst. Man har inte ryggproblem och man har inga stickningar i brösten. Det är också på grund av implantaten och så vidare. Men det är inga problem. Man är liksom sig själv, sin egen kropp. Man är alltså, att ha implantat är som att man betalar typ så här 50 lax för att ha inne två stora problemgrejer som sitter här och bara tar upp all andning och allting. Jättejobbigt. Jag gillar inte bröstimplantat och det blir inte. Alltså hur jag mår i mina tuttar, alltså så här, jag gillar dem. Jag trodde att stora bröst skulle jag bli jätteglad och bara wow, älskar min kropp och sånt. Men nej, det hjälper ingenting. Trust me. Det gör inte det. Det är snarare tvärtom. Jag har ju bara gått och kollat i spegeln, jag vet hur jag ser ut och så där. Jag går ju bara och kollar i spegeln och deprimerar för att jag inte känner igen mig själv. Så känner jag. Det ser inte bra ut med. Bröstimplantat passar inte mig. Kommer du sakna dem? Nej. Har du trivits i implantaten? Alltså fått bättre självkänsla under min kropp? Det undrar säkert många, eftersom många säkert vill göra en operation. Och nej, jag har inte fått någon bättre självkänsla och nej, jag blev inte nöjd med min kropp. Snarare tvärtom. Jag har försökt krympa mina bröst. Jag har försökt träna hårdare för att mina bröst ska bli mindre och så vidare. Jättekonstiga grejer har jag gjort. För att jag tycker de förstorar, de är i vägen, de gör ont. Jag vet. Jag är inte den smartaste kniven i lådan så att säga. Men så kan det gå tyvärr. Så jag blev mer onöjd med min kropp. Jag gillar min gamla Amanda med de små tuttarna passar bättre till mitt utseende. Jag passar inte med ett par stora, runda, uppsvullna tuttar. Jag gör inte det. Jag passar med små, fasta bröst. Det är inte ont i ryggen. Tänk på att vi faktiskt blev tillsammans när du inte hade dem. Okej. Okay. Det är så jag ser dig. Men du visste redan om det då? Jag visste det, ja. Men jag hade inte dem. Nej, och jag hade aldrig gjort dem för din skull heller. Nej, det är korrekt. Jag kan också aldrig göra dem för en killes skull. Nej. Vadå, var det jag sa? Oh. Nej, men du poängterade. Nej. Jag gör det inte för din skull, jag bara med för min skull, Olle. Det måste du ju fatta. Amanda, det vet jag om. Ingen tjej uppe vid det säger för sin pojke ska tycka om. Nej. Amanda, det var inte det jag sa. Det lät som hon sa det. Typ. Jag bryr mig inte vad du tycker om mig. Jag får se ut hur jag vill. Men det var inte det jag sa ju. Men du började poängtera det. Jag vet inte hur det här nu är. Jag är inte brösten för så bra för dig. Det vet jag om, det gör de för att du inte mår bra med dem. Betalar du för operationen? Ja, det gör jag. Så jag har gjort allting som man behöver dagen innan. Jag tror faktiskt jag ska sova med. Alltså man ska egentligen ha på den här typ 10 min eller 30 min. Alltså färgen. Men jag tror jag ska sova med färgen på ögonbrynen så att den sitter kvar imorgon när jag vaknar. Jag vill verkligen att den ska sitta kvar nu. Så vaknar jag upp imorgon så har jag inga ögonbryn med ombokum. Eftersom inte jag efter operationen kommer kunna göra så här. Man ska alltså inte dra upp händerna liksom så. Det finns ingen anledning till det. Så har jag massa tröjor på en låda där som jag har liksom förberett perfekt som man drar ner hela vägen. Så att när jag är klar med operationen så tar den här och så drar jag bara upp. Så, easy.
Tänk på 1,3 kilo lättare här imorgon. Alltså jag kan inte tänka mig det, jag kan känna. Det var jobbigt förra gången jag opererade in dem. För då vaknade jag upp och så var det 1,3 kilo tyngre. Jag ska in i duschen och använda den här Descutan, eller vad det heter. Jag vet typ aldrig vad det heter. Jag kollar runt varje gång för det hände en incident med spindel här. Jättestor spindel här om dagen. Jätteskoj ju.